Sandberg, bilen är avställd. Nej. Jo. Nej. Jo. Det är den. Och det var den förra veckan. Ska jag bevisa att den inte är avställd? Du, lägg av med attityden. Vadå? Får jag inte försvåra mig? Sluta gapa åt mig. Du gapar åt mig. Kliver du bilen då? Där är en telefon. Precis slagit på bilen. Va? Jag har precis slagit på bilen. Vad duktig du är. Du, lägg av. Men vadå, jag berömmer mig. Men stå inte och var så jävla sarkastisk. Var inte jävla sur. Det hade samma historia förra veckan. Hade ni varit trevliga mot mig så hade jag varit trevlig. Trevlig? Vad handlar det om att vara trevlig? Du sa att jag var dum i huvudet. Ja, det är det där. Det är det där. Så du säger att jag är dum i huvudet? Ja. Okej, bra. Bilen är avställd. Det betyder att vi får böter. Nej, men det här betyder. Ja, men du kan gärna ge mig böter, men du överklagar det. Ja, men du har berättat samma historia förra veckan. Ja, men den här gången har jag... Det här kopplar jag idag på måten. Jag kan visa att jag ställer på den. Men den är inte påställd. Den är påställd. Jag kan zooma också om du har svårt att läsa. Men du är inte så intresserad. Varningsträngar, det är bilen. Ja, ja. Får visa. Gärna fäst mun i bilen. Nej, det är så jävla döm så då. Det förvånar mig inte om du gjort det. Nej. Då kan du krypa under hämta den då. Vad problem med höften då? Men det förstår jag som du är byggd, Jakob. Så måste du ha problem med höften då. Mm. Sätt på tändningen och se om skiltbilsen funkar. Nej. Jo, gör det. Gör det själv. Det är du som är bilinspektör. Jag är bilinspektör. Ja, men du leker någon jävla... Nej, jag är polis. Sätt på tändningen. Du kan inte tvinga mig att sätta på tändningen. Vad gör du? Kolla han där, han får fett djur. Tjena! Tja! Blinka ur rondellen. Det gjorde du det. Det gjorde du inte det. Det gjorde du. Nej. Jo. Tyvärr. Bevisa det. Ja, det är tre polismän här. Hur många vill ha mer? Fler. Va? Fler. Ja. Körkort, tack. Ja, det är det. Skicka upp jävla bro. Har du förlåt med körkortet? Ja. Va? Ja. Sen hur länge då? Sen... fan kan det vara? 2 månader kanske? Sen? 2 månader tillbaka kanske. Ja. Låsa den. Knäpper till när det är färdigt. Skjuter hela tiden. Ja, är det förlåtande här? Ja, tre bilar. Ska jag kliva ut? Du får inte visa dem nu, typ. Vad är vi misstänkta för? Ska alla ut? Nej, ska alla ut, eller? Ja, vad det? Fråga om alla ska ut. Du förstår att vi kommer stoppa er? Ja. Det visste du redan när jag stod där borta. Ja. Det kommer vi fortsätta med, det förstår ju också. Ja, gör det. Kan ju vara trevligt. Men det kan också vara otrevligt. Du, jag kommer vara ärlig, jag vill inte ha kvar dig i centrum och åka runt. Mm. Jag vill gärna att du lämnar. Sen är det ju så här, Jakob. Du vill ju inte att vi ska göra något tjänstefel. Vi vill inte att du ska bete dig dåligt. Mm. Men vid minsta lilla trafikförseelse som du gör, då kommer jag se till att det blir skrivet på det. Och ju fler, desto tyngre kommer vi för dig att ta lastbilskort. Ja, ja. Och då vet du hur det ligger till ikväll. Bort! Här inne, knappt en brun sticka. Okej. Vänta här. Håll i kameran, annars kommer den åka i backen. Men vafan, skit i nycklarna, han har inte gjort något olagligt. Han kommer fucka för att du slösar deras arbetstid. Yeah.
Bra, nu är vi trötta på det här och ni är trötta på det här. Vad vi har inte gjort något. Vad gör du då? Nej, låt oss stå öppet. Filmkameran. Tror du att jag blir gladare när ni håller på så här? Länge inte begå, om ni bara hade lämnat mig fri. Han hittar ju på, egna lager. Förgiven och varmen ställning. Vad får jag för lag då? Han säger att vi stoppar någon jävla som förvillis. Vad har du fått och där blev vi stoppade. Alltså. Tja. Har du körkort? Ja, men. Jag har förlustat med mitt körkort, men jag har passat. Vad sa du? Jag har förlustat med mitt körkort. Vi ska till Jönköping, Elmia. Ja, okej. Okay. Tänkte du? Det ser jag. Tack för det. Tack. Tack. Ja. Hopp. Hopp. Vi går vidare då. Jajamän. Ja. Går det bra, grabbar? Utanför Linköping. Där har vi dem. Hejsan. Tja. Körkortet. Jag har förlustat med mitt körkort, men jag passar. Okej. Tjena. Hej. Vad gör ni? Jag har lite lust också. Vi är på väg ner mot Elmia. Mot Elmia? Yes. Har du din bil eller? Oh. Ja. Jajamän. Är det vad köpte? Ja. Tack. Ja. Har du fått fortsätta åka med den eller? Nej, vi är själva. Nej. Eskilstuna polisen. Vad sa du? Eskilstuna polisen. Eskilstuna, eller vad säger du? Eskilstuna polisen. Okej. Okay. Har du köpt den därifrån eller? Nej, jag har byggt den. Du har byggt den själv? Mm. Okej. Okay. Har de sagt okej, eller? Jajamän. Ja. Det är okej. Okay. Det är okej? Okay. Jajamän. Ja. Vi kommer göra en liten kontroll i alla fall. Gör det. Det luktar så här wunderbar med hela bilen här, känner man. Gör du det? Ja. Jag har ingen wunderbar. Nej, du har inte någon. Åh, oh, fan. Ni, alltså, alla gillar poliser. Det är bilar man också. Alltså, det är smäckbil nu, va? Jajamän. Synd att du inte får åka så här då. Får ju. En polisbil? Jajamän. Får du åka en polisbil? Ja. Så jävla kul när de kan sitt jobb så bra. Mm. Men är det två bilar nu eller bara jag? Det är två bilar. Om de inte satt fyra i en bil. Det känns ju lite snålt. Jag säger säkert att det ingår i yrket, men... Kolla, hon tar kort. Ja, hon sa att hon är sin egna. Okej. Texten stöder man land då? Land? Texten stöder man land. Nej, den är inte. Oj, fel ruta. Tja! Tja, tja. Vi stannade i Norrköping och i Linköping, och vad fan fortsätter åka runt för då? Va? Okej. Okay. För 10 minuter sedan var det här lagligt, har du... Det här är inte lagligt. Det här är lagligt. Vad är det här då? Ingenting, det är jag i min bil. Som du står polis av hela bilen? Jajamän. Du, en fråga bara, kan du göra det här snabbt? För att vi ska iväg och sova snart. Vi är på väg ner till Elmia. Vi åker inte bara runt i onödan, vet du. Nej, okej. Okay. Hej, hej. Hej. Tja. Ditt körkort vill jag kika på.
fan mitt körkort. Har de kvar mitt körkort? Nej. Men du brukar ha det i bakfickan. Det är förlustanmält, men jag har passet. Ja, det går bra med pass. Vart har du fått tag i bilen då? Byggt den. Du kan inte tänka dig att folk tror att det är en polis som kör runt när det ser ut så här. Jo, det kan jag tänka mig. Så blåser jag rätt. Det är så här poliser som inte kan sitt jobb igen. Som bara antar grejer. Det är ju inget olagligt med den. Ordet polis, det är inte varumärkesskyddat på något vis. Inte skrivskyddat heller. Vapenskyddslagen, det gäller bara för företagsbilar. Taxibilar, blåljusramp, inte olagligt att bära så länge du inte använder den på allmän väg. Ja, jag tycker att det kan väldigt lätt misstolkas för att folk tror att du är polis och kör runt som polis. Ja, det tycker jag med. Ja. Vi tror inte någon behöver hjälp oss också. Jag är inte handlingsförlamad, men... Vi är fortfarande en medborgarplikt. Vi får ju fortfarande hjälpa folk. Bara vi inte säga att vi är poliser. Nej, men det är lite det man kanske tror att ni utger det, er för att vara. Första jag skulle säga i sådana fall är att jag inte är polis, men jag kan försöka hjälpa dig ändå. Så skulle jag säga. Okay. Nej, men... Ja. Jaha, nu får vi se hur det går med anmälningar från Östergötland då. Men... Nej, men... Oh, vad är det här för län? Östergötland. Är det? Mm. Vad väntar du på då? Ja? Väntar ni på någon anmälan? Eller någon... Nej, de har ju skrivit 2 stycken redan. Så det känns ju som att saken kommer prövas ändå. Absolut. Ja. Kör försiktigt då. Ja, det är trevlig kväll. Ha det bra. Hej då. Grabbarna är inte glada idag. Det ser lite tvär ut. Hejsan, kan vi ha med en bild nu? Får du in mig ordentligt? Vad sa du? Är det bra? Nu är det bra. Ja. Titta på den. Det är förlustanmält. Det är förlustanmält. Ja. Jag kliver ur bilen så länge. Jag också. Ja, då sitter jag kvar. Så, kan kliva ur bilen nu också där. Okej. Jag ska provköra bilen så du kanske ska vara rädd om din kamera där. Jag ska provköra bilen så du kan vara rädd om din kamera. Jag ska provköra bilen då. Nej, varför? Jag flyger inspektion då. Det är ju redan positivt. Du heter Nikola med K, N-I-K-O-L-A. Matic, M-A-T-I-C. Jävlar vad jobbigt. Jag fick en kärringstopp. Går det bra ut? Ja, felen är ju kvar. Ja,
Vad sa du? Bilen är ju kvar. Har du någon registreringsskylt eller någon varningstriangel? Nej. Är inte kvar än? Nej, jag fick 30 dagar kvar. Så kameran kan du ställa för att ge till din kompis där. Men man får filma. Ja, du får inte filma här. Ska du få se när Jakob... Ser vi Jakob? Och snuten står ju för, men Jakobs brunröda tröja bakom och där står det polis på hans jacka. Nu har det kommit en till polis till platsen som att det vore värsta grejen och där står Jakob. Nu verkar bara köra gamla jävla polisbilar här nere. Så det är kul att se vad som händer. Sen att inte Jakob fick eller ville ha kameran med sig. Skulle vara kul att höra vad de säger. Och jävlar, de griper Jakob. Vad fan har han gjort? Varför tar de dig då? Va? Jag kan säga så. Varför tar ni honom? Hey, Nico, fråga dem om de filmar nu. Vad har han fuckat ur på dig? Ja, varför tar ni honom? Va? Hörru? Varför tar ni honom? Jag vet att jag är gripen. Hörru? Ja? Jag vet varför jag är gripen. Du är inte gripen. Vad fan är det här då? Omhändertagen. Ja, varför är jag omhändertagen? Ja, men det är två helt otilla saker. Ja, men varför är jag omhändertagen? Varför sitter i polisbilen? Så. Varför jag kallar dig ett skjutord? Varför är han omhändertagen för? Jag vet inte heller. Va? Varför är han omhändertagen? Ja, era jävla fittpolisen har tagit Jakob. Jag satt i bilen. Jag fattar fan inte hur jag inte märkte när de grep han och satt handklova på han. Men jag såg när de drog in han i bilen och då reagerade jag och sprang jag fram med kameran. Men jag fattar fan inte varför, de vägrade svara på frågan också. Så han är gripen, eller omhändertagen som det så vackert heter. Och jag vet inte fan vad som händer nu alltså. Men de har tagit Jakob, jag har inte fått med någonting på film. Så jag vet inte fan vad som händer nu, jag får sitta och vänta. Det är inget mer med det. Vi har varit i Göteborg ett litet tag och har redan farbror blå efter oss. Hej! Tjena! Hej! Hur tänkte du när du körde mot trafiken här nu? Vadå mot trafiken? Du körde upp här, det är enkelriktat. Du körde mot rött för första var från morgonen sen så var det enkelriktat. Ja du, jag vet inte fan. Vi har det på film i så fall. Vad sa du? Vi har det på film i så fall. På film? Ja, vi filmar där vi kör. Varför filmar vi kör då? Vi är i Göteborg första gången. Impulsiv resa ner så. Okay. Vi är inte har så vana vid trafiken heller. Har du legitimation med dig? Jajamän. Men helt ärligt, körde jag mot rött? Ja, om du kör mot... 50-38-02. Enkelriktat. Gjorde du det? Ja, det gjorde du. Då jävlar vad jag inte tänkte på. Man inte får göra. Så vi stannar. Nej, men. Okej. Inga konstigheter med det, men negativ. Har du körkort eller? Ja, det får du stanna. Det kunde jag säga. Jo, jag har pratat om hur han körde. Ja, lite grann bara. Ja. Det var, alltså, det du körde in, det var ju mot trafiken. Alltså det här? Ja, precis. Men det kan vi ta sen. Anledningen att vi stoppade dig kanske är rätt så uppenbart. Mm. Den här bilen. Mm. Hur kommer det sig att ni har en sån här bil? Det är coolt. Det är coolt? Ja. Okej. Okay. Var har ni fått tag på det? Jag har byggt den själva. Jag har byggt den själva? Det är ju lagligt att åka så här. Så man, det är inget specifikt. Ja, det är det jag ska klura ut här nu om det är det. Jag ger dig alltid i världen. Ja. Men vi går ut och sträcker på benen för det här kommer inte ta tid. Som vanligt. Det här tillståndet, det som ni pratar om, har ni med och papper på det eller? Nej då. Det är inget tillstånd. Nej, det är lite skit från... Ja, du har något papper på det. Men det är det här.
Alltså det är bara bevisar att vi har haft bilen in i beslag sen fått tillbaka den. Den bilen fick... var till beslag? Ja, bara för att de trodde att det var så här. Här är min överklagan. Här är beslutet om att jag får tillbaka den. Ja, men det är bra att ta med det här. Vi ska titta på det. För det är ju... I våra ögon så utgör ni för att vara poliser. Och det är det som är frågan om det är okej. Nu får jag fråga dig en fråga, du som är polis här i stan. Ja. Om man ska in till centrum, alltså Göteborgs centrum, centrum, verkligen central centrums morsa, vart fan åker man då? Tänker du runt centralstationen där eller? Alltså nej, alltså bara för att komma in i smeten och bara se storstan. Järnsjö som ligger här också, som vi körde förbi, är ju en del av centrum. Det är smeten. Och sen är det ju avenyn då. Då är vägen enklast här ut på leden. Ja. Och kör av nordstan där. Mm, okej. Okay. Vi drar till avenyn efter det här. Du har kört mot trafiken, du kommer att rapportera dig för. Jag kör inte mot trafiken. Men om du filmar åt den här sidan så ser du ju att det är rödljus på båda sidorna. Ja, men jag kör inte mot trafiken. Det står där att man kan svänga höger. Det var ingen skylt om att man inte svänger höger. Men ja, inte upp det... höger här. Det står ingen som säger att jag inte får svänga upp höger. Men vi kommer att rapportera och så får du utreda skjutorna. Så, då tar vi primärrapport. Är det Bailey som kommer? Tja. Hallå, hallå. Har du kört den här då? Jag har passet. Jag har passet då. Har du pass? Körkortet är förlustad med. Okej. Okay. Böjter vi så blåser det lite lagom länge. Ja, jajamän. Jag kollar så du har körkortet, men det var förlustanmält då, va? Jajamän. Ja, titta på. Vilken här? Ja, det är mycket polis. De flesta börjar ju försvinna. Mm. Typ grabbar! Åh. Den är laglig! Jajamän. Var förlustanmält körkortet? För det finns inget i datan. I Eskilstuna ska vi vara förlustanmält. Idag eller? Nej, det är kanske 2 månader sedan. För det står inget när man står. Det står bara att du har ett IFTG-kort som bestämmer och du har ett pass och det är helt okej. Men det står inte att det är plus med. Ja, jag blev stoppad kanske 7 gånger idag och det är ingen annan som inte har sagt någonting att det inte har varit plus. Nej, det kan vara plus. Ja, bra. Du åka. Ja, tack. Hej då. Hej. Tja, snygg. Jag vet inte om du känner igen mig. Denise! Ja, just det. Hej. Så här är det bra. Sörmlands län. Kändes. Ah, nah. Ja. Du, det är ju såhär, har du inte någon mening att rapportera för det här? För vad? För att du kör omkring den här. Problemet som uppstår är att du sitter i den här bilen och det kommer fram fulla människor. Ja, men hon, det är Denise Kitt jag känner. Ja, okej. Okay. Men problemet uppstår ändå. Ja, nej men det är inte hänt. Sen om det är kul eller hur det nu är, det är ju så. Ja, nej men det förstår. Men i vår arbetsmiljö så är det ett problem. Ett problem till som kanske kan vara, det är ju att folk som vill oss stilla så att säga. Ja, vill mig illa. Tror att det är en polisbil så att säga. Ja. Och att du hamnar i den situationen då. Ja, nej men jag vet. Så att det alltså... Grejen är, jag kör inte runt med den här vana på. Jag har varit på Elmia-träffen. Ja. Så jag bara på väg hem. Ja, visst. Och det är för din egen säkerhet. Ja, jo, jag vet. Det är mycket medvetet. Kan jag känna att det kan vara vanskligt så att säga. Ja, nej men absolut. Så då har du mer i alla fall? Jajamän. Ja. Ha det bra. Ja, nej men ni får det bra. Det är så bra, nej. Nu så misstänks du. För? Föregivande av allmän ställning. Mm. Och vi tar bilen i beslag. För att? I utredningssyfte. Det spelar ingen roll vad du säger. Det är nämligen jag som bestämmer det här. Du bestämmer ingenting. Jo, just nu gör jag det. Det är folk över dig som bestämmer sånt. Vad sa du? Va? Vad sa du? Jag har inte sagt något.
otur för dig. Det men, beslutet är taget nu att vi tar den i beslag. Vad ser ditt lägg? Din legitimation? Du får inte filma den. Det får jag väl? Nej, du får inte se den. Jag får inte filma Nej, du får inte se den. Jo, jag hade kontakt med Foro och han är för och han har tagit det här beslutet att inte ta det beslag. Ja, precis. Och så har det fortsatt. Ja, precis. Ja, nej, men vi står och väntar på bergen här. Ja. Ja, jag är filmad. Han står och filmar mig just nu. Det är förlustad med att ni har kört på. Det är varför åker du omkring så här? Coolt, det är unikt. Vad sa du? Det är coolt. Det är coolt? Det är unikt. Fast det är ju ett brott, du vet inte det. Det är ingen brott. Det är ingen brott? Nej. Det ser ut som en polisbil. Folk kan ju tro att det är en polisbil. Mm, det gör det. Förstår men det är inget brott. Du tycker det är coolt och unikt att åka kring det? Jo, det är det. Men det är inget brott. Hade du också vidare eller? Nej, tyvärr. Ja, jag fann upp i rutan. Det är svinkallt. Lyssna, de där verkar inte kunna ett skit. Farbror blå.